Nej, men hejsan. Vi har kommit fram till Veda dag 4. Vlog every day in August står alltså bokstäverna V-E-D-A för. Och det här är ju ett amerikanskt fenomen som börjar väl komma till Sverige. Jag har inte sett någon annan på YouTube som kör det här Veda. Men det finns säkert fler. Jag ska kolla runt lite grann så kanske jag hittar. Igår kväll, då gjorde jag slutet på gårdagens Veda-vlogg. Och jag var rätt så seg i huvudet och trött. För jag satt på ett sånt där webinar. Alltså ett webbseminarium som gick från USA någonstans, Kalifornien tror jag han sitter. Sean Cannell som riktigt duktig marknadsförare på nätet. Kolla in hans YouTube-kanal, jag lägger en notis här i annoteringarna. Ni som vill ha tips på hur man blir bättre på YouTube och får fler visningar. Det var det jag gjorde igår kväll och sen orkar jag inte prata någonting om det i gårdagens vlogga, men jag pratar väl nu istället. Det här Veda, varför gör jag det egentligen? Ja, därför att jag ville testa kapaciteten på min mobiltelefon och surfplatta. Jag ska in till Thailand i november och jag vill försöka sätta ihop ett bra, behändigt system som man kan filma, redigera och lägga ut så enkelt som möjligt. Jag vill liksom inte behöva springa till hotellets datorer eller släppa med mig någon egen dator för att kunna redigera och ja, lägga upp materialet, utan jag vill faktiskt försöka få det här att funka ifrån mobilen eller surfplattan. Och det jag gjorde de här första två dagarna med vloggarna, det var ju att den här vloggen i Rättvik i måndags, där filmade jag små delar, så att jag redigerade under tiden som vi åkte fram och tillbaka till Rättvik. Vi åkte dit, då redigerade jag lite. När vi satt där och väntade så redigerade jag lite till. Sen när vi åkte därifrån, ja, då var det bara slutskämmen som var kvar och sen att skicka iväg allt. Och lite grann så tror jag man måste jobba om man ska filma under en semester. Man kan liksom inte filma en hel dag och sen sitta i en timme eller två på kvällen och redigera. Och jag säger bara att Thailand, där vill inte jag sitta och klippa film i en timme. Dagen har bara börjat, men nu ska vi dra in till Latinamerikan. Här sitter jag nu i Platina-lokalen och håller på och jobbar med inspelningar av lite nya låtar. Ingenting som Platina ska ge ut, ingenting som jag själv heller ska ge ut, utan det här handlar om inspelningar till en helt annan trubbadur. Vi får se när det blir klart. Jag vill inte berätta så mycket om vem det är eller sådär, för jag har inte fått hans godkännande att berätta det än. Men, ja. Det är det vi håller på med i alla fall. Är du intresserad av att spela in så kan du surfa in på platinamusic.se och ta kontakt med oss. Vi har möjlighet att spela in i princip allt här, allt utom en symfoniorkester, ett storband eller ett trumset. Trumset tror jag vi skulle klara av, men vi har aldrig provat det. Akustiska gitarrer, bas, elgitarr, allting sånt, ja, det funkar prima. Den här dagen i Platina-lokalen börjar ta slut. Jag har fått sällskap av en trumslagare i lokalen bredvid som spelar lite grann. Nu är jag på väg hem, ska hem och äta och sen är det bilbingo i Gästrike Hammarby ikväll. Sådär, jag ska alldeles strax skriva av bussen. Så ja. Då
har man kommit av bussen. Där åker den. Ska gå hem, äta lite och sen iväg mot Gästrike Hammarby och bilbingo ikväll. Då har jag förflyttat mig till busskuren i Storvik. Står här och väntar på busstaxi till Gästrike Hammarby. Bilbingo ikväll klockan 19.00. Och hörni, jag tackar för mig. Dagens veda får avslutas så här. Händer det något speciellt ikväll, ja då tar jag med dig imorgon. Tack för mig.